Väldigt få vet att iced coffee eller iskaffe var skapat av franska militärstyrkor i Algeriet under det 17 år långa kriget med araber och berber. Året var cirka 1840 och händelserna inträffade vid området Mazagran, vilket också gav namnet till iskaffet. Drycken serverades till soldaterna för att släcka törsten under de väldigt svettiga förhållanden. Vid återkomst föreslog franska soldater idén om att servera samma läskande recept i hemtrakterna, vilket tog kafékulturen i Paris till nya höjder. Thank you.